jag vill komma vidare på kyrkomusikerutbildningen. Och det var lite färdigheter som jag saknade i bagaget då. Så det var helt perfekt att börja här. Det kan vara kortare. Mm. Till skillnad från om man kommer direkt från gymnasiet eller hur det nu kan vara. Det är inte så mycket lektioner som man är van med kanske. Det gör ju också att man måste planera egen övningstid. Då. Vi har en dirigeringskurs och så avslutar vi då med en konsert på avslutningskonserten då vi dirigerar kammarkören vi har på skolan. Så det är jättebra också, för dirigering jobbar man ju också som kyrkomusiker. Och jag har gemensamma lektioner med de andra, alltså på typ musikhistorien och musikteorin och gehörslära och sånt. Nej, men det är väldigt god sammanhållning, liksom alla känner ju alla och man umgås ganska ofta. Och jag har ju spelat då för Håkan Dahlén, min lärare, i Skällevad i Örnsköldsvik i några år, 7-8 år kanske. Nu är väl jag kanske lite partisk då jag haft honom så länge, men jag tycker han är mycket duktig och han är rolig att jobba med, väldigt inspirerande. För det första är det roligt att träffa så mycket folk som håller på med liknande saker man gör själv. Jag får göra precis det jag behöver för att söka vidare sen.